Hemköp eller bryggeriet som Hudiksvall är här i. Hemköp finns också här uppe i parkeringen. Till garageplan åker vi till nu, sen åker vi till trean. Sen åker vi. Och inte i ett garage, jag tittar folk där. Röd inredningen här, eller vad? Man ska ha enkel hiss egentligen. Jag blir vandaliserad. Trycker inte garaget till dem. Slitet tappar.